Ja, vi kör igen! Den rörelsen nu! Diagonalen, diagonalen! Han kör här. Yes, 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 yes! Fortsätt, fortsätt den! Bra! Under matchminuten så har vi en varning på nummer 17 i Vigbeholm, Marcus Aggebo Karlsson.
Isak! I den 51:a matchminuten så har vi en varning på nummer 2 i BK Norrtälje, Simon Andersson. Varning på nummer 5 i Vigbyholm, Anton Jonsson. Det är 50-50 på det.
kör, bara våga spela bara. Bara lira, lira. Höj bulltempo, 1-2. Bra boll. Andra
Yeah.
Domaren! Måste minimera misstagen! Andreas! Lyft dig där! Den 68:e matchminuten så gör BK Norrtälje ett byte. Utgår nummer 6, Hassan Taheri, och in kommer nummer 12, Abdimalik Mohamed Abdulli. Bättre än andra. Kom igen nu! Mot jobb nu! Jacke och Gabbe! Nu ska vi ha det här. Höger! Sätt! Hit! Hit! Hit!
Byte. Utgår nummer 18, Johan Pitt, och in kommer nummer 13, Lukas Wikström. Vi har det här, kom igen, bara kör på! Härligt! Bra! Till en början nu. Hela vägen.
Hur långt har ni kvar då, gammal? Kom igen nu där då! Är det dags? Spela då! Ännu längre fram, Mattis! Våga! Jättebra! Ja! Lyft! Fattar inte, jag satt en bjärn. Lyft! Lyft! Kom igen, Anton! I den 79:e matchminuten så har vi ett antal byten. Vigbyholm, de byter ut nummer 9 Axel Macamolin och in kommer nummer 8 Erik Herré. Och i BKV Norrtälje, där går nummer 4 Carl Magnusson och nummer 16 Atish Balchand. De går ut och in kommer nummer 20 William Berg och nummer 24 Adam Ingemarsson. Max. Ja! Boys! Andra bollen! Andra kick!
Andy! Det är bara att hota! Du måste löpa bakom! Det är det vi vill ha! Jag kommer att fylla 3.
samma. Bra jobbat! Domar! Domar! Kör, kör! Kom igen! Bolltempo! Hög ner i kuggen! I den 89:e matchminuten så är BK Norrtälje ett byte. Utgår nummer 14, Isak Einarsson. Och in kommer nummer 7, Melker Wennman. Då lyfter vi! Lyft! Lyft! Sikt av dig! Ända sen! Hej, Gabbe! Vi vrider på kärgen! Jacke! Ett steg upp! Enkel, enkel. Ja. Skott på kanten nu. Felix fem minuter. Och spela. Ja. Släpp bollen. Abdi! Stå offside nu! Ligg bakom istället! Ligg bakom dem istället! Ligg bakom där hela tiden! Rör dig bakom dem! Och sen kliver du ner när bollen kommer! Lyft den! Upp den! Bra! Och ny rörelse! Bra! Nästa! Lyft den! Bra! Vad fyll på! Höger vispen! Långt på boys, kom igen! Felix, kom på man!
På stopptid är det 93 matchminuten, så har vi en varning på nummer 8 i BK Norrtälje, Jakob Norma. Det är långt på, boys! Kom igen! Nu kör vi! Dit! Vi är i press! Vi har bollen nu! Kom igen då! Framåt! Hans! Hej! Matchen är slut. Vigbyholm vinner med 2-1. Samtliga mål gjorda i den första halvleken. Vi ber att få tacka de bägge lagen, domarna och publiken. Vi tackar också dagens matchvärd, ICA Quantum Flygfyren. BK Norrtäljes nästa hemmamatch spelas lördagen.